välkomna till en ny video. Idag så ska vi göra Pumper Challenge och med mig har jag min syster Marelli. Hej! På slutet av videon så kommer ni få rösta vems pumpa som är finast. Och för att skära den här pumpan har vi med oss lite redskap. Lite slevar och knivar. Och Marelli har också likadana på sin sida. Och i den här påsen så kommer vi lägga in all pumpa innehåll. Så då sätter vi igång. Jag har lagt fram bara små kniv. Ja, men jag vill ha en liten stor kniv. Gud, det här kommer ju ett år. Eller två. Det där kan vara okej. Åh, kolla här. Jag är inte halvvägs. Den. Jo, senare. Det går inte bra riktigt. Men den här pumpan, den går. Åh. Oh. Oh. Du vet vad jag ska ha på de här? Jo, jag vill ha. Det ska jag. Ja, locket ska man ha kvar. Ja, det är det jag menar. Varför lägger du där då? Okej, jag behöver en sked. Här är en sked. Åh, oh, det finns den här inne! Okej, vad är den grej? Vilken? Jag hade en grej här. Ja, den jag lånade. Jag får en grej, tackar. Den här ska vi spara. Åh, många frön det fanns. Jag vill ha pumpa. Gratis pumpa frön. Nej, jag tror att jag måste göra med händerna. Vill det så snabbt ut? Okej. Sätt igång! Ja, men det här! Du såg ut att skulle landa. Det är varm, jag vet inte om jag ska göra så. Så nu har jag gjort ögonen här och nu ska jag göra en näsa och en mun. Jag har gjort ett öga när jag blir på sig. Okej, visar jag, visar det. Men kniva på plats. Okej, den hoppar. Nu har jag gjort klart munnen, men jag är inte riktigt nöjd. Om ni ser där så är den väldigt... Är det där? Jo, där så är det väldigt tunt. Så jag ska försöka göra den lite bredare. Oj, jag gör en tand. Jag vill inte se mer, annars kommer kvala min del. Jag tror att många tittare tror att jag inte kommer lyckas i en tand. Men då kommer jag ha fel. Alla kommer ha fel. Jag snackar med min mun. Min mun är glad. Men din är ont. Men kom igen nu. Kom igen. Nej! Kom inte. Det flög. Det flög. Jag tror de flesta som tittar på det här är mina kompisar. Hej! Nu har jag gjort ögonbryn på min pumpa också. Och jag känner mig faktiskt klar. Så nu ska jag bara vänta tills Marelli blir klar. Jag är klar redan snart. Bara sista grejen. Jag ska bara ta sista frönen här. Ta sista frönen här. Lägg den på då. Så.
Då var vi klara med våra pumpor och min blev så här. En lite sur, lite läskig. Och hur blev din, Marelli? Min blev en glad, en glad, en fin, en perfekt. Så, och jag tycker att på kvällen så lägger vi i värmeljus och så ser vi hur de ser ut. Visst såg det häftigt ut? Och glöm nu inte att rösta på vems pumpa som är finast. Min. Eller min. Och det kan ni göra här uppe eller här uppe. Ni märker vart det poppar upp en fråga. Så, Marellis pumpa eller min pumpa? Då var det inte den här. Så, det var allt för oss. Så vi ses nästa vecka. Tack för att ni tittade. Hej då!